Ja. Det her er første gang jeg er med på noe sånt. Vi har jo sånn i Norge også, men jeg har aldri vært med på det i Norge heller. Det er med svensken da. Hæ? Tror du svensk er bra? Ja. Jeg skulle ønske dere kunne forstå norsk bra. Hur känns det, Maria? Väldigt, väldigt bra. Nu ska ni alldeles snart starta. Hur känns det? Perfekt. Jag är så vant till manus, ikke sant, att jag vet allt vart eneste sekund av TV-showet, men nu är det ju spontant. Men det har jag bara blivit vant till nu.